Nu tänkte jag att det gick 47, men det var ju hem, eller hit, det gick 47. Just det. Och det kom ju då. Kör, så. Vi får köpa något på tåget i sådana fall. Minuter. Ja, vi hinner inte till plastbilen. Nej, då kanske vi missar tåget. Klarar du det då? Ja. Gör du? Ja, jag klarar mig. Men går den här? Ja, den åker. Gatuplan står det ja, nu. Men... BH. Ja, vad betyder det? Tack. Jag vet inte vad det är för något.